Norges sak är svår. Kan man be om ursäkt för allt. Och så ska vi snacka vintersport i programmet som heter Mammons rike. The kingdom of Mammon. Economics. Pop culture. Finance. Mammons rika. Hjärtligt välkomna säger jag till mina ständiga följeslagare Agri Ismail och Åsa Lindeborg. Och så har vi en gäst här. Vi är ju stolta över att kunna välkomna Lisa dos Santos hit i Mammon-studion. Du är åklagare vid Södra åklagarkammaren i Stockholm. Men du är också författare. Du har skrivit den här boken, Älskade bror, och en uppföljare som heter Gängens hus. Ja. Och skriver du krönikor i en stor rosa näringslivstidning också. Precis, som du inte kan namnet på kanske. Jo då, jag kan säga det. De nämner inte oss, men vi kan nämna dem hur många gånger som helst, som heter Dagens Industri. Lisa, jag tycker mig ana en viss konfrontativ ådra hos dig. Gillar du att liksom debattera, tjafsa offentligt? Ja, men mitt jobb är också att vara åklagare. Det ligger ju också i mitt arbete att argumentera och använda retoriken för att kunna förklara och påstå vad som har hänt och så. Och sen om du tänker debatter i media, det är inte nödvändigtvis för att jag gillar att tjafsa och vara konfrontativ, utan det är för att jag har sett saker, tyckt saker och tyckt att det var viktigt att använda min röst så att det kan komma fram. Alltså, jag vill bara understryka, i min bok är inte det något negativt, tvärtom. Jag gillar ju själv att tjafsa och gillar människor som gillar att tjafsa. Men du, vi hade Oisin Cantwell från Aftonbladet här, då pratade vi advokater. Men vi har inte pratat så mycket åklagare här i Mammons rike. Men vad skulle du säga, vad kännetecknar en åklagare? Är det en grundmurad misstänksamhet mot allt och alla? Lite krass kan man ju bli, för vi har ju tillgång till verkligheten på ett annat sätt än vad kanske ni har. Och jag såg faktiskt det avsnittet och noterade att alla här gärna ville bli advokater. Så då kan det vara bra för mig att berätta lite. Jag vill bli domare. Men har inte advokater tillgång till verkligheten, menar du? Det är samma verklighet som... Ja, alltså de har också god tillgång till den, men jag skulle ändå säga att polisen och åklagare har en ännu krassare eller tydligare bild av verkligheten, för vi är väldigt närvarande i förundersökningarna och även de som läggs ner. Så vi ser ju ändå mer, skulle jag säga. Sen har vi såklart en annan roll med. Men vad som kännetecknar en åklagare då, som jag tycker kan vara viktiga egenskaper som en åklagare. Vi hanterar ju ofta grov brottslighet och man ska prestera, man ska vara i rätten, man ska leda förundersökningar, så man behöver vara självständig, man behöver ha lite hud för att ändå fixa det här jobbet. Det är tufft. Jag brukar ibland säga att man kanske måste ha ett visst mått av självskadebeteende, att kunna utsätta sig för mycket smärta och komma ut stark på andra sidan. Det är inte alltid man gör det, men oftast. Du väckte en del uppmärksamhet när du gick ut och kritiserade P3 för att man hade nominerat den mördade rapparen C. Gambino till P3 Guld. Tycker du att det finns en naivitet bland oss i media inför gängkriminalitet i stort och kanske specifikt då vad det gäller musiken? Kritiserade inte enbart det. Det var ju även att gangsterrappare återkommande hade poserat i P3 så som artister som samtidigt var kopplade till kriminella nätverk och grov brottslighet. I allmänhet nu tycker jag väl att media har steppat upp ganska mycket och gjort jättemycket bra granskning och journalistik. Men sen är det ju inte alltid lätt att se hela bilden, för som säger, polisen har ju sina ögon och öron mot gatan. Vi åklagare får ändå se väldigt mycket våra förundersökningar. Allting kommer inte hela vägen ut. När det gäller musiken så ja, där tyckte jag man kanske var lite slapp från medias håll att faktiskt se det för vad det är. I min värld så har jag ändå sett ett stort antal gangsterrappare med väldigt tydliga kopplingar, så raka vägen in i nätverken, alltså med i nätverken, inte bara hangarounds. Jag tänker väl att gangsterrap är ett symptom och inte en orsak, tänker jag. Och för mig så är det ju viktigt att alla liksom får hålla på med konst och att man inte stryper yttrandefriheten och så. Men min fråga till dig är: din kritik, handlar det bara om att de kan lyssnas på radio, eller är det att du inte vill att det ska finnas gangsterrap överhuvudtaget? Jag har aldrig sagt att jag inte tycker att det ska finnas gangsterrap överhuvudtaget. Jag tycker bara det är viktigt att man har med hela verkligheten. Och ibland när verklighet och kultur ställs mot varandra så är det som att verkligheten blir väldigt ful.
Och att man alltid ska bli förpassad till att vara någon som är emot yttrandefrihet när man vill förklara hur verkligheten ser ut. Det är väl jätteviktigt att man, om man till exempel ska bjuda in de här rapparna i sina studier så att man vet att de är farliga, de kan ha pris på sina huvuden. Man kanske samtidigt är misstänkt för ett jättegrovt brott som till exempel har rekryterat barn till ett mord. Så att det är inte tal om att förbjuda genren rakt av. Det har jag inget intresse av. Men att faktiskt bara se den för vad det är. Se gängen vid deras rätta ansikte och att det här är en del av gängens apparat. Och kanske att vi som är konsumenter på samma sätt som vi är medvetna när vi väljer bort Woody Allen-filmer eller palmoljekex i mataffären, så får vi vara aktiva konsumenter när vi lyssnar på musik. Men exakt, konsumenter har ju makt. Mammons Rika. Vi ska fortsätta prata kriminalitet men byta brottsplats. Vårt västra grannland upplever just nu något av en royalistisk shitstorm. Och Norges kungahus är skakat. Att det skulle bli en jobbig februari, det visste vi redan. Kronprinsessan Mette-Marits son, den så kallade bonusprinsen Marius Borg Höjby. Han står åtalad på 38 punkter för bland annat våldtäkt, misshandel och narkotikabrott. Och rättegången inleddes i måndags. Men alltså 38 punkter, Lisa, du som är åklagare, det är ganska mycket. Nej, men då har man att göra som åklagare, att driva många förundersökningar och åtala många brott och sitta i en stor rättegång. Och så medieuppmärksammat också såklart. Och det är liksom inga små petty crimes här. Hur har det här kunnat liksom fortgå och pågå så länge? Ja, men det här är ju såklart en komplex historia och här finns säkert vissa diagnoser inblandade, missbruk inblandat. Säkert svårt att sätta stopp på även om man vill. Men jag tror, jag har också lyssnat på en ljudfil där en polis tar en kontakt med Marius. Just för att varna och man vill liksom få honom att fatta att man vet att han umgås med gängkriminella och att han brukar kokain. Men han verkar liksom inte vara jättemottaglig och det känns som att man kanske tassat lite väl mycket kring honom. Man har nog vetat från polisens sida att det har sett ut så här ett tag. Man har tassat enormt och medierna har tassat enormt. Alltså nu går de här stora kungamagasinen ut och andra journalister säger så här, vi har känt till det här men vi har inte sagt någonting. Varför inte det? Nej, men i den här ljudfilen, jag tror det var för 2023, man sitter och pratar med en polis från Orgkrim Oslo som jobbar mot organiserad brottslighet. Så att han har hängt med gängkriminella då som hanterar mycket narkotika. Visst. Och han är ju liksom ganska cool inför det och säger att tidningarna de har skrivit avtal och så det bekymrar sig inte han någonting om att de kan inte skriva någonting för de har skrivit avtal. Bonusprinsens förehavanden, det är en sak. Kronprinsessan Mette-Marits en annan. Hon har nämligen inte bara umgåtts med den avlidne sexbrottslingen Jeffrey Epstein. Hon har också haft regelbunden korrespondens med honom ända sedan 2011. I mejl till Epstein så ska hon ha skrivit saker som citat, du får mig alltid att le för att du kittlar min hjärna och Paris är bra för otrohet, skandinaviskor är bättre hustrumaterial. Samt kommenterat Epsteins köp av sex med minderåriga med citat, håller med om att det inte ser så bra ut, slutcitat, följt av en gullig liten smiley. Agri, den här tonen i den här korrespondensen, den vittnar om ett ganska dåligt omdöme. Ja, det gör det. Men det är också, är jag den enda som är liksom överraskad över hur jävla många mejl den här mannen hann skriva? Ja. Alltså var det enda han gjorde? Det är miljoner mejl, varenda tjomme är ju med i Epstein-filerna. Av de som har släppts, det finns ju ännu mer. Men man trodde att han köpte och sålde aktier, men han verkar ju bara suttit och mejlat hela tiden. Ja, så han har ju haft en social verksamhet. Han har ju kopplat människor till varandra. Det var ju någon som hade gjort den här Bad Men in Media-listan, som var en sån här whispernet. De här killarna ska man inte ha att göra med för att de beter sig illa. Och en av de männen mejlade då Epstein och bara, tja, kan vi på något sätt fixa det här? Så han har ju sett som en typ fixer, för att han kände alla. Det var ju det som var hans stora värde i den här kretsen. Han kunde förmedla kontakter med diplomater, kungligheter, kändisar, och det var väl det snarare än att han var en vanlig aktiemäklare som gav honom makten. Och det som är kanske chockerande för mig i hela den här härvan är hur många som fortfarande höll sig
nära honom efter att han redan hade dömts för det, efter att allting hade uppdagats och fortfarande skrev sådana mejl. För att de måste ju ha gjort bedömningen att han fortfarande hade makt trots det. Men det handlar inte om, jag tänker så här, alla vi som sitter här och förfasar oss över alla som har haft kontakt med Epstein. Alltså är vi så säkra på att vi är så mycket bättre människor egentligen? Alltså om man får en inbjudan, tänk om du och jag skulle få en inbjudan så här. Kom med ett middag med Chomsky och Woody Allen. Är vi helt säkra på att vi skulle säga I'm out? Alltså absolut inte. Är det inte så att han smickrar? Och så här, för jag tror inte att alla som kommer på hans bjudningar får se unga flickor. Utan jag tror att det kan vara väldigt trevligt. Otroligt intressanta, intelligenta samtal. Man känner sig utvald, man är ju det också. Alltså hur är vi säkra på att vi skulle stå emot? Ja, vi kanske underskattar den mänskliga fåfängan Ja, jag menar och känslan det, av och att vara utvald för att vara med i gänget. Och det finns ju också nivåer i hela. Jag menar det är typ att bli bjuden till en filmvisning hemma hos Gillen eller typ se Les Misérables på bio i en så här exklusiv biovisning är något annat än att flyga Lolita Express till den här ön. Exakt. Alltså det finns ju grader i det här helvetet, men det är ett helvete. Han har många kulisser tror jag som han drar fram. Liksom. Lisa, vad tror du om den här fåfängan? Nej, men han är ju uppenbarligen en social charmör. Och kan hantera och kommunicera med ett stort antal människor. Sen vet inte jag vad han dömdes, alltså jag vet vad han dömdes för, men vad dömdes han till? Fick han fängelse eller kom han undan med böter? Samhällstjänst fick han. Precis. Och då kan det kanske ändå gå lite under radarn. Han kan uppenbarligen snacka. Han med sina kontakter kan säkert få andra att tro att det var något skit. Man kanske blir ditsatt. Så att det är inte alltid den domen, den behöver inte haft en sån effekt på verkligen alla människor som har sitt kontakt med. Allt för höga hästar här. Nej, och grejen är ju den när privata meddelanden kommer ut till människor som inte var tänkt mottagare, så kan ju alltid med fas i hand se ut på det här sättet. Men åter till Norge. Åsa, vad i allt detta, vad är det som är på något sätt mest hotat i fallet Norge? Varför är det här ett trauma för Norge? Ja, men det som har flugit under radarn här i Sverige, det är ju att några av de starkaste männen i den norska staten har åkt dit. Torbjörn Jagland, för detta statsminister, utrikesminister. Terje Röd Larsen och hans fru, det var Terje Larsen, det var han som sydde ihop Osloavtal. Alltså de är inne i en Ebbe Carlsson-affär. Och flera andra också som har visat sig, de har tagit emot pengar, de har förmedlat kontakter till Ryssland. Jagland säger att han ska hjälpa Putin att göra en rysk bitcoin till den mest sofistikerade valutan i världen. Och det här tycker jag är intressantare än eventuella sexbrott. Det här är människor som liksom lägger ut trådar för... Det här är korruption. Ja, för en ny världsordning. Alltså när en tidigare högerpolitiker, utrikesminister i Norge, är väldigt uppeldad efter en middag med Epstein eller sällskap med Epsteins vänner då, att man ska ersätta FN med Davos. Så, och det är inte bara något som han har fått för sig, utan det snackar så här. Här finns maktens crème de la crème. Och de umgås i väldigt under trevliga former. Och det här är viktigare just nu i Norge än Mette-Marit och Marius, för att det är en historia som hållit på väldigt länge. Men det här är the shit faktiskt. Du sätter mig i dålig sits här, för min fråga var egentligen, följdfråga var om är det här intresset för Marius-rättegången, är det rimligt? Det är alltså 200 akkrediterade journalister från 56 olika länder, så det är liksom inte en nationell angelägenhet eller skandinavisk angelägenhet. Men är det här intresset rimligt, tycker ni? Alltså, rättegångar innehåller ju utan kändisar väldigt mycket drama.
människor är ju intresserade av rättvisa. Här ska rättvisa skipas, här ska en historia rullas fram med domare som ska sitta och döma med ingredienserna att det är kungahus. Alltså, ja. Ja, och det här är ju Norge, det är ett socialt experiment. Det har aldrig tidigare hänt att en blivande kung gifter sig med en kvinna som kommer in med ett barn på armen. Och det är ett socialt experiment som har fallit väldigt illa ut för den här pojken. Ju. Han kunde knappt gå när han kom in i kungahuset. Så det är en tragedi av oanade mått. Och det är klart, jag tycker ju synd om honom när han sitter där tungt drogad och gråter och säger att hans liv har blivit ett helvete och att vi då har förföljt honom, och det har vi ju. Man kan tänka sig att det är en del, hade väl synpunkten när Mette-Marit skulle giftas in, att nu kommer en kvinna som hade brukat narkotika och gick in i kungahuset. Kanske många nu som tycker lite så här, vad var det man sa? Man hade rätt liksom. Det är många som gottar sig och klassföraktet är ju rätt rejält här faktiskt. Men kommer det norska kungahuset överleva denna storm? Ja, det gör det väl. Det finns väl inget som tyder mot motsatsen. Frågan är om äktenskapet överlever. Man undrar det är en fråga här faktiskt. Tyvärr, det är hemskt att spekulera i andras relationer. Det är snaskigt, men det är ofrånkomligt. Jo, för eller hur? Om det nu är så att kung eller kronprins Håkon, han skulle då kunna taktiskt på något sätt putta fram Mette-Marit och säga att det är hon som har stått för de här Epstein-kontakterna. Men då kastar han henne under bussen. Och, han finns dessutom själv med i filerna. Okej. Alltså det här är... Verkar inte han också väldigt kär i henne? Jo, han är väldigt kär ut i henne. Jag blir med hennes sida. Verkligen. Och när han försvarar sitt bonusbarn här och säger att vi älskar honom. Det är ju väldigt starkt. Alltså det är integritet i det, skulle jag säga. Jag tycker han verkar fin. Det är modigt. Ja. En bra kille. Nej, men alltså, han är en bra kille och jag tror att han kommer bli en bra kung också. Vilka familjer har inte trauman som man måste på något sätt hantera? Problemet är att monarkin bygger på att en kungafamilj ska utgöra ett ideal. Så här ska en familj vara, man och kvinna ska vara så här, barnen ska vara så här. Och så ser de som alla vi andra, vilket för mig då undergräver legitimiteten för hela det statsskicket. Vi ska se vad folket ute i stugorna, höll på att säga, men ute på gatan hade att säga om det här. För jag gick ut och pratade norskt kungahus med Kreti och Pleti. Står du och läser på om det senaste som hände med Mette-Marit? Nej. Finns det några brott, några felsteg som man kan se genom fingrarna att de kungliga begår? Nej, det tycker jag inte. Felparkering kan väl vara okej. Diplomater de behöver inte betala några parkeringsböter eller någonting. De kan ställa sig på trottoarerna, de kan få fortkörning, men de får inga böter. Fråga mig, jag jobbar på en bilfirma så jag vet. Vet du, jag är lite mer republikan. Egentligen skulle vi vilja bort alla sådana kungar och grejer. Det är bara en kostnad för samhället. Kan man se genom fingrarna med några av de här brotten? Nej. Kom igen, en fortkörning. Nej. En felparkering. Nej. Man ska föregå med gott exempel. De är bara en representant för landet. Det kan någon annan vara. Typ Björn Borg, Stenmark eller någon kändis på det. Tror du att något sånt här som håller på att hända i Norge, hade det hänt om vi hade liksom haft lite mer gammeldags, att det är bara grevar och baroner och hertigar som får gifta sig med de kungliga? Vore inte det bättre? Nej, det tror jag inte förändrar någonting. Men Agri, är det inte det här som händer med kungahus när vi släpper in ofrälse och annat kreti och pleti? Ja, i den här... Tack, jag vet det på Habsburgarnas tid. De har gifte sig med kusiner och sysslingar. Det är jättefint. För att jag tycker att Habsburg borde vara kungahusens ideal. För att man inavlar sig tills man inte finns längre. Så det finns en liksom självutplåningsdrift inbakad i det. Om man börjar gifta sig med typ modeller och så här snygga kändisar, då fortgår ju DNA mycket, mycket längre. Det är ju farligt för folket. Ja, det går inte. Så Habsburg, det är så alla borde bete sig. Mammons Rika. Det finns rappare med gott omdöme och så finns det rappare med sämre omdöme. Kanye West, han räknas tveklöst till den senare kategorin. Förra året släppte han en låt där refrängen är citat Heil Hitler. Nu är han tillbaka till synes djupt ångerfull. Han skyller inte bara på stress och psykisk ohälsa.
Allt och alla är emot honom och han har slarvat med medicineringen. Det där borde man väl ändå kunna ta ansvar för och sköta sin medicinering. Men Agri, kommer vi förlåta Kanye West för Heil Hitler? Nej. Och skälet till det tror jag är mer cyniskt än han har satt massa nazistiska saker och sålde t-shirts med hakkors på sin Yeezy-hemsida. Jag tror att det främsta skälet till att vi inte kommer förlåta honom är för att han släpper inte bra musik längre. Mhm. Han var ju galen länge innan han blev cancellerad av samhället i stort. Och det var ju när hans skivor började bli dåliga som vi bara okej, nu får det faktiskt vara nog. Du kan inte vara en dålig rappare och vara nazist. Liksom Han är liksom galen på så många plan. Politiskt, musikaliskt, socialt och sådär. Man måste ta ansvar för sina psykiska... Tänker du ifall jag känner igen den, alltså den förklaringen kring sin skuld? Ja, men det gör mig. Och det är klart att diagnoser och mående så kan spela in när det gäller vilka handlingar man har gjort. Jag har ju klart större förståelse för det när det gäller handlingar i impuls, när man kanske haft en psykos och sådana saker. Men det här är ju utstuderade handlingar. Här är det ju planering och produktion och liksom... Många inblandade. Han har gett instruktioner till folk att det här ska vi göra. Och då blir det ju väldigt selektivt att komma med det här i efterhand. Så det är snål. Ja, det är bra. Marginalerna är små och gränsen mellan älskad och hatad, den kan vara hårfin. Det visar den svenska artisten Yung Lean. Vi ska titta på ett klipp från Paris Fashion Week. Det ser ut så här. What is the best neighborhood in Stockholm? Södermalm, but that's only because I'm from there. Best restaurants? Amida Cool Grill, Turkish grill food. Ja, Agri, jag tittar på dig. Han hyllar, alltså Yung Lean, han hyllar Amida Kolgrill men betecknar restaurangen som turkisk. Ja, han fick alltså med sig hela den kurdiska befolkningen i någon slags, och vi är alla fans nu liksom. Och på en sekund, alltså ni hörde ju hur snabbt det där gick. På en sekund så tappar han all goodwill. Så det är liksom verkligen emotionell berg- och dalbana för oss. Vi kanske ska förklara det. Amida Kolgrill är en kurdisk restaurang. Vi har vi vill gärna att den ses som vår, tack. Ni som bara lyssnar och inte ser här, så det kommer rök ut ur näsborrar. Det är jättefint att han tycker om Amida Kolgrill. Det är en fantastisk restaurang. Det är klart att den liksom, men beteckningen tyvärr. Är han historielös eller behöver han bara en pressekreterare? Han behöver en pressekreterare. Nej, han behöver hjälpa sin mamma som är en av Sveriges främsta diplomater här. Ja, just det. Det är saker och ting. Hon kan hjälpa till lite här. Men det kanske är det som har hänt. Det kanske är med NATO-processen så bara, nu ska vi blidka Turkiet och hävda att det är att erövringen har skett. Liksom. Det här är större än vad vi kunde ana. Det går hela vägen upp. Politiker som tar bladet från munnen, de ska uppmuntras, tycker vi här i Mammons rike. Veckans gulddublon, den tilldelar vi centerpartisten Nils Pårup Petersen för det här. Är du på arbetskraftsinvandring för dina barn stannar till 21, får du permanent uppehållstillstånd så kickar vi ut barnen när de är 18. Det ger ingen mening överhuvudtaget. Om Socialdemokraterna säger nej, vad säger du då? Då är de också dumma i huvudet. Då är de också dumma i huvudet, säger alltså Nils Pårup Petersen. Det är inte befriande med den här rättframma retoriken. Jag får ändå säga jo. Jag jobbar ju i myndighet och jag tycker att myndigheter, representanter för myndigheter, kommunikationsavdelningar talar lite samma språk som politikerna nu för tiden. Man pratar mycket med det, man har ryggen fri, man säger någonting väldigt så öppet som man kan liksom tala till alla. När man ska återge vad någon har sagt så kan man liksom inte säga det. Vad sa någon egentligen? Det här kan ju vi gå ut och citera för att man kommer ihåg vad han sa. Så att lite folkligt och med sitt språk kan man nog. Ja, mycket rätt också. De var ju dumma huvudsossarna. De har ju sagt nej till att ändra det här. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Sedan måste vi återgå till det här med problematiska söner. Kronprinsessan Mette-Marit har en. Migrationsminister Johan Forssell har också en. I juli förra året så avslöjades att Forssells son ingick i en högerextrem aktivklubb. I Svenska Dagbladet menar Johan Forssell att journalister och politiska motståndare använder hans sons förehavanden för att, citat, komma åt honom som politiker.
Åsa, ligger det något i hans beskrivning här? Använder man liksom sonens förehavanden för att komma åt honom? Absolut. Jaså? Nej, men det gör man ju. Alltså, jag tror att Johan Forssells motståndare som vill prata om hans son, jag tror att de ljuger om de inte säger att de njuter av det som har hänt. Men det betyder ju inte att det som har hänt inte är viktigt att prata om. Jag tycker att det är ju problematiskt att han har den här hårda politiken som man har mot barn och bristande vandel och så vidare. Sen så har han själv någonting hemma då som vi inte ska få prata om. Men du tycker inte att granskningen har gått över någon slags gräns? Nej, det tycker jag inte. Nej. Det som gör det här lite problematiskt eller rent av pikant är ju, som du antyder Åsa, att samme Forsell, han vill införa ett krav på god vandel när beslut om uppehållstillstånd fattas och ansökningar om svenskt medborgarskap handläggs. Ni som är utbildade jurister, det här med vandel, är det en term som ni svänger er med dagligdags? Det är inget bekant ord för mig. Jag har också fått googla för att se vad det här egentligen betyder. Jag jobbar ju med brott och för mig verkar inte det här vara ett brott. Utan det känns väl lite mer så att man ska vara lämplig. Och just det här att man ska vara så lämplig hela tiden kan jag också tycka, vänder mig lite emot. Sen tycker jag vandel låter som en blomma. Fan, det gör det. Men det är ett ganska fint ord ändå. Det är vandel, det är ganska vackert. Hur är det med din vandel egentligen? Jo, men den är sådär. Men det som är intressant tycker jag, det är att det redan finns ett vandelsbegrepp i migrationslagen för att få medborgarskap. Okej, berätta. Ja. Men redan i förarbetena till den lagen 2005, om inte jag misstar mig, så menas det att vandel, att man borde se över bruket av ordet vandel för att det är ålderdomligt och kanske förlegat, tror jag citatet är. Men lagstiftaren tänkte ändå att det räckte med det för att alla insåg att det man menar med vandel i det fallet och vad gäller typ taxichaffisar som ska få licens och så, där det också finns en vandelsprövning, det är att de följer lagar. Och det kan vi väl alla vara överens med, att finns det liksom ett krav på att du är en lagföljande människa? Absolut, inga problem. Problemet är att den här regeringen vill liksom blanda ihop korten lite. För att vandel har ju en äldre historik än bara de här 2 exemplen som jag nämnde nu som finns i lagen som det är. Och där finns det ju en moralisk beteckning i det hela. Om en folkskolelärare på 1800-talet om någon ville bli folkskolelärare på 1800-talet så krävdes att man var gudsfruktig och hade sedlig vandel. Och det var en moralisk bedömning, inte en juridisk sådan. Det var inte följer du lagen, det är kommer vi överens om att du är en bra människa. Och där i finns det något väldigt farligt för mig, för att moral, eftersom det inte är någonting som är kodifierat, Kant skulle inte hålla med, men det är så kan det vara så att i övermorgon så definierar vi vandel som att jag har inte kollat på Kalle Ankas julafton på 4 år så därför ska han ut liksom. Så det är löskokt och luddigt. Och jag blir rädd för sånt. För att vi har lagar av en anledning. Absolut. Jag tycker att det låter som att man har tagit det här åter i bruk för att på något sätt, man kan inte bara dra tillbaka uppehållstillståndet för folk som är dömda, utan man måste på något sätt få dem som på något sätt är anstrykna av brott, som ingår på något sätt i det här vad ska man säga? Man brukar prata om natursystem eller liksom biotop, den kriminella biotopen. Nej, men jag förstår lite vad du för efter. För just när vi har de gängkriminella och de bedriver verksamhet och i organisation så strävar ju de där uppe efter att inte fastna i belastningsregister, att inte bli dömda för brott. Så man får dem inte på belastningsregisterna och domar. Så att det kan ju vara ett skäl. Jag är väldigt imponerad av dina juristskills. Men det är också alltså, en sån grej som är, det är ju därför gängen är byggda som de är. Andra länder har ju hittat juridiska lösningar på det för att få topparna att sitta inne liksom. RICO-fallen i USA och så vidare. Så det finns ju lagar man kan stifta om det är det som är målet. Det här är för brett. Ja, det gör mig
jättenervös. Ja, och sen så känns det lite som att man håller på att försöka ställa samma krav på invandrare som vill ha förlängt uppehållstillstånd eller svensk medborgarskap som en folkvald politiker. De får inte ha liksom prickar i kronofogderegistret eller kriminella släktingar. Eller kungahuset. Ja, det är ett viktigt tillägg där, Agri. Men Perfekt. Drömmen om perfekta människor och drömmen om paradiset och sådär. vi måste väl kunna ganska farligt. tolerera lite ruttna äpplen också när vi beviljar uppehållstillstånd, eller? Ja, men lite misskötsamhet får väl ändå anses mänskligt. Och jag tycker inte heller det här touch by association ska vara en måttstock heller. Nej. Och om man kollar på typ USA med de här skjutningarna av Renee Good och Alex Pretty, så är det väldigt mycket av diskursen hur bra människor de var. Och det var de. Alltså av allt att döma så var de exemplariska människor på många sätt. Hade de varit vidriga amoraliska svin så hade det fortfarande varit sjukt att döda dem på det sättet de dog. Den här liksom, vi måste hylla de bästa av oss. De av oss som kanske inte är så perfekta hela tiden vill inte heller bli skjutna på öppen gata. Nej, och är det så att man kan se att människor har återkommande samröre med gängkriminella och man uppehåller konton och målvakt, alltså det kan man ju komma åt på annat sätt än det här. Kommer det här bli en realitet då? Så jag tittar på dig som ändå har lite politisk utblick. Men jag tror att, det här ska ju Lisa svara på egentligen. Jag tror inte att det här är en lagstiftning som åklagare vill arbeta med eller poliser vill jobba med. Nej, men alltså alla remissinstanser har ju gett tummen ner. Ja, men det spelar ju inte någon roll. Nej, det eftersom spelar ingen roll. Regeringen driver igenom sånt här i alla fall. Men jag tror inte att det här är någonting som man tycker att liksom är meningsfullt. Man kan ju även som myndighetsperson sortera bort lite, eller hur? Alltså ja, det är ändå absolut. när det Sen ska vet inte jag om det här är något vi implementeras. ska jobba med på åklagarmyndigheten om man ser ett vanligt brott. Nej, just det. Nej. Just det. Återstår att se om Johan Forssell, Gunnar Strömmer och kompani kommer baxa igenom det här. Man har ju sagt att nu ska man slutspurta med lagstiftning fram till valet i september. Shop och Sally, bing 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 bing. Det för oss fram till den slutpunkt i Mammons rike som vi kallar för köp och sälj. Och jag tittar med sträng blick på Lisa dos Santos. Har du med dig en köp- eller säljrekommendation till studion idag? Nej, men min krassa sida säljer. Vad säljer du? Ja, men det blir en sömlös övergång här då från tidigare samtal. Jag säljer hudvårdsbehandlingar. Varför det? Det som är så trevligt. Nej, men jag har kommit fram till att det här är ett pyramidspel. Okej. Som vissa kanske tjänar pengar på, men som folket nog är de stora förlorarna på. Och att man ska låta sig själv vara. Jag har själv testat detta. Jag tänkte just fråga er, talar du av egen erfarenhet? Ja, men jag ville ju ändå stå emot detta, men sjönk så lågt att jag är på rekommendation. För det smittar ju också. Det smittar ju som virus. Du ska inte be om ursäkt för att du har provat någonting. Du vet ju vad du pratar om. Jag kan ta ansvar för min skuld och min skam. Men vad menar du med pyramidspel? Så menar du att man börjar på en behandling och sen kan man aldrig sluta utan lite så, man betalar måste betala massa pengar och vad får man egentligen för pengarna? Ja, förstår. Så om vi nu tittar på vad forskning säger så är åldrande genetisk. Alltså mycket ändå talar för att genetiken. Så att då går som jag gjorde betala först 3 000 spänn för en sån här behandling och när man kommer dit så säger de att man behöver helst 3 för att det ska ge effekt. Och den här effekten kan man ju inte heller riktigt se för man kan ju inte jämföra med sitt tidigare jag. Och när man gör det gång nummer 3 då ska man helst göra det 6 gånger. Då tyckte jag också det gjorde väldigt ont för det var så här nålar som går in i ansiktet. Jag bara, herregud, vad är det jag gör? Betalar en massa pengar för att få 3-graders brännskada. Och gå ut härifrån utan face. Så jag ifrågasatte att ska det göra så här ont, ser normalt ut. Och fick tillbaka då att jag var liksom dum för att jag fick henne att känna sig som att hon gjorde en dålig behandling. Lite som kompensation fick jag med mig en liten kissburk med 2 tryck brun kräm i som efterbehandling då. Och sen såg man inte röken av någon slags rabatt som man skulle få för 3 gånger, tyckte inte jag i alla fall. Så att jag tyckte det här var en dålig deal. Jag är nog tillbaka på att man ska låta sig själv vara. Och det var också en fotograf som sa till mig en gång, du vet man själv tycker att man har blivit full på en bild. Och så sa när man ett ansikte har
oändligt med uttryck. För att vi har så mycket nerver och så i ansiktet. Och det är väl någonting fint. Sälj de här hudvårdsbehandlingarna. Ja. Lisa dos Santos hud, den är bra som den är. Åsa Linderborg då, ska du köpa eller sälja den här veckan? Ja, men jag ska köpa en grej som man kan se om man åker tunnelbana i Stockholm. Det är en liten Göteborgsfirma som heter Mullvad VPN. Och de har en stor reklamgrej här nu, eller reklam. De påtalar problemet med chat control. Att det handlar inte bara om att man ska jaga pedofiler, utan förlängningen är också att man jagar människor som staten uppfattar som politiska motståndare och så vidare. De helt enkelt uppmärksammar oss på vad det här redskapet kan innebära för den politiska integriteten, men också för yttrandefriheten. Och det där gillar jag, och jag hoppas också att de som ändå är för chat control är intresserade av att hålla diskussionen vid liv. Men är du inte lite väl paranoid nu, Åsa? Nej, det är jag inte, därför att som historiker så vet jag väldigt, väldigt mycket om diktaturer, och framförallt eftersom jag kommer från en familj där man har hyllat Sovjetunionen i decennier. Så att jag vet vad jag pratar om. Staten är inte god. Men också, även om det vore så att staten är den bästa av världar, skulle aldrig missbruka det här verktyget. Du har ju i princip krävt av techutvecklarna att skapa bakdörrar i din produkt för att EU ska kunna kolla allting. Vilket gör att kriminella också kan... Det finns ju ingen bakdörr som bara de goda får ta del av. Exakt. Så det är liksom, även i det fall staten lämnar oss i fred, vilket absolut inte är garanterat, så finns det ju liksom kinesiska hackerorganisationer som kan ta del av det där på 10 sekunder. Jag säger som säkerhetschefen för SL sa när man införde kameraövervakning i tunnelbanan. Den som har rent mjöl i påsen har inget att dölja. Det brukar heta det. Agri Ismail, ska du köpa eller sälja? Jag köper den här veckan. Ja, berätta. Jag har faktiskt köpt en pryl. Jag håller på och skriver på en bok just nu. Och jag sitter där med min dator och mitt tangentbord. Och då så plockar jag upp mobilen, för att hjärnan pausar ibland och liksom det blir för svårt att tänka. Så plockar man upp mobilen och så öppnar man typ Instagram eller någonting, och så försvinner 30 minuter av ens dag. Och sen ska man plötsligt plocka upp ungen och inget mer blir skrivet. Så jag köpte en grej som heter Brick. Det är en liten rektangel som har en magnet på, som jag har på min kyl. Och när man blippar mobilen på den så dödas allt du har valt att döda. Så typ sociala medier, din webbläsare, allt sånt. Du kan fortfarande ha liksom telefonsamtal och sms som kommer, men allt det andra ska bort. Och det viktiga är, det låser inte upp den förrän du går upp från din stol till kylen och blippar igen. Och den rörelsen att faktiskt, nu måste jag gå och blippa, är ofta starkare än viljan att scrolla. Det låter som en slags digitalt kyskhetsbälte. Ja, jag älskar det. Just det. Vad heter den? Brick. Brick. Vad kostar... Alltså nu vill inte jag säga exakt för att jag minns inte, men jag tror det var 460. Det är gratis tycker jag. Hur länge har du använt den här då? Ja, men i en vecka nu. Och jag mår mycket bättre. Före mår efter? Bättre. Ja. Och din produktivitet? Min produktivitet är bättre och därför mår jag bättre. Det är färre dagar där jag går och lägger mig och bara, fan vad jag ödslar den här tiden. Liksom. Jag har skrivit 1 stycke på en dag, där går inte. Och ni mina vänner, jag tycker att vi har varit väldigt produktiva här idag. I alla fall har vi haft ett inspirerande och spirituellt samtal. Jag hoppas att ni som har lyssnat eller tittat håller med om det. Och jag hoppas att ni mejlar in till mammosrike@efm.se och tittar eller lyssnar nästa gång, för vi är tillbaka exakt om en vecka. Nu säger vi hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFM. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.